Okej, då ska vi kolla på hur man gör ett enkelt formulär i Google-formulär. Starta Google Chrome. Och gå in i formulär. Här har jag mina tidigare formulär nere. Och jag klickar här för att skapa ett nytt tomt formulär. Och så här ser det ut när man börjar då. Den här pusselbiten har man bara om man har installerat något tillägg till Google-formulär, vilket jag har gjort. Därför har jag den, annars har man inte den där. Paletten här byter man färg på sitt formulär. Man kan använda några av de här enfärger då, men det finns även andra lite kanske roligare att välja. Man kan även ladda upp sina egna. Ögat är förhandsgranskat, vilket jag föreslår att man gör innan man skickar iväg den. För att kolla så att allting funkar som det ska. Kuggljudet har vi lite inställningar som vi kommer till sen. Och skicka är då när man är färdig ska skicka iväg den. Här uppe döper jag mitt formulär. Så. Och då byter den även namnet här på. Jag kan skriva en kort beskrivning här av mitt formulär. Och sen kan jag lägga till min första fråga. Här ute har jag fem olika alternativ. Första, lägga till en ny fråga. Andra, så lägga till rubrik och beskrivning heter det. Det kan man sätta till exempel mellan två frågor att i nästa fråga vill jag att ni till exempel. Den här ikonen lägger man till en bild. Kan man antingen ta och ladda upp från sin dator, från sin drive. Eller om man söker så får man en Google-sökning så kan man hitta bilder online då, som man kan använda. Funkar inte den bilden bara för det. Får vi ta en annan. Kan man skriva här. Här så kan man då lägga till ett videoklipp från YouTube. Då kan man antingen söka på någonting och leta upp vilken film det man vill ha. Har man redan hittat en film som man vill ha så kan man bara kopiera adressen, detta här uppe, och klistra in här. Det är alltså bara YouTube detta gäller. Och den här är att man lägger till ett nytt avsnitt, det vill säga att när de som ska svara på formuläret är färdiga med ett visst antal av dina frågor så kommer de till ett nytt avsnitt och då blir det som en ny sida. Det kan man lägga till här. Och dra bort de här grejerna. Så min fråga ett då ska vara ange ditt namn, tack som fråga. Då såg ni att den bytte automatiskt här till kort svarstext. Den känner alltså igen vissa frågor och väljer ett svarsalternativ. Ett sätt att svara, rättare sagt, som den tycker är passar bäst. Men det kan man själv byta här. Och det finns ett antal att välja på. Kort svar, då kan den som svarar skriva en kort text, stycke, svara med en längre text. Fler val är helt enkelt de väljer mellan A, B, C och D. Eller vad man nu väljer. Man kan ha olika alternativ så.
till exempel. Kryssrutor, då är det samma som flerval, fast man kan välja mer än ett rätt svar så att säga. Det är lite felformulerat, jag vet. Flerval kan man bara välja ett alternativ. Kryssrutor kan man välja flera alternativ. Listruta, då får man upp, ska klicka på förhållsgranska här och visa. Då får man upp en sån här att välja sitt svar i. Filöverföring, det är om man vill att de ska svara med att lämna in en fil. Om det är bilden kanske de har gjort en bild och ska lämna in den eller något sånt. Linjär skala, hur roligt tyckte du detta var? 1-5. 5, jätteroligt. 1, inte alls roligt. Till exempel. Flervalsrutnät. Då blir det så här. Då har man alltså flera rader. Jag tror jag har tagit exemplet. Ange planeternas ordning i vårt solsystem. Då har man till exempel här då Mars. Och så har man då 1-8. Och så ska man sätta kryss i där utan. Så man tror att Mars. Om man tror att Mars är tredje planeten så väljer man 3 här då. Jag ska visa lite tydligare. Mars skriver vi. Så skriver vi jord. Så byter vi om 1, 2, 3. Så ser det ut så här. Då får de då välja att här Mars är andra planeten från solen och jorden först till exempel. Det är flervalsrutnät. Datum och tid, de kan ange ett datum eller en tid då, som ett svar. Men till den här frågan som är ange ditt namn så är kort svar lagom. Och då kan man kryssa i här att den ska vara en obligatorisk fråga. Så man måste svara på den för att kunna skicka in sitt svar. Den här knappen duplicerar man frågorna så man gör en exakt likadan till om man vill. Och här så tar jag då bort min fråga. Fråga nummer 2 här kan då vara, ska vi ta här, och sen ser ni att det bara är linjär skala då, ja. Ska man sätta etiketter på 1, mycket, ja. Inte alls. Så kan vi kolla igen. Förhandskanska hur det ser ut. Så här kommer det se ut då. Sen den här asterisken. Som betyder att den här frågan måste man svara på för att kunna skicka in sitt formulär. Och här kan man då klicka. Och jag kan ju naturligtvis då även göra denna obligatorisk. Och sen är det bara att fortsätta att fylla i. Vi går in i inställningar. Kryssar jag i denna så kommer man att få in e-postadressen. Den här kan man kryssa i om det bara är någon inom vårt grafområde så att säga. Någon som har en grafadress som ska svara då. Där har jag gjort något fel någon gång när vi skulle skicka ut något formulär. Den har varit i kryssa och högland och kryssa ur den helt enkelt. Vi kan se till ett svar
av någon anledning så gör den att man måste vara inloggad också. Så att, ska det till elever, fine. Men ska det till föräldrar så kan man inte använda detta. Och här kan man också säga om man vill att de ska få in och ändra efter att de har skickat. Visa förloppsindikator, det är då om man har flera avsnitt så att de ser om det är på sida 1 av 5 till exempel. Landa frågeordningen, då ser det olika ut varje gång man går in på formuläret. Då är inte fråga 1, utan då kan det vara nummer 7 och nummer 7 kan vara nummer 2 och så vidare. Och här nere kan man fylla i vad de ser när de är färdiga. Tack för ditt svar till exempel. Och den här kan man ha i kurser då om de ska kunna skicka in ett svar till. Så får man en länk de kan klicka på. Vill man göra det till ett prov eller ett test så går man in här på quiz. På quiz-sidan. Och då kan man välja här att de ska få rätta svaren direkt. Eller att man rättar själv. Att de får ett svar då. Och de här kan man då kryssa i om man vill. Den här. Där ser man då visa totalpoängen. Och poäng som tagits emot för varje fråga. Kan man ha i kryssa då. Trycker på spara. Och då. Nu är den här frågan lite dum att ha om man har ett quiz. Det är svårt att ange ett rätt svar på angivet namn. Men om vi tar här. Så, och så väljer vi flera val. Vi lägger till. Så. Nu trycker jag på svarsknapp. Så ska jag då sätta vilket som är det rätta svaret. Det är ju då Jupiter. Och så säger vi att vi får en poäng. Och rätt svar på denna frågan är också svårt här. Men så den ändrar vi också. Vi tar någon annan så jag kan visa här. Utan. Då tar vi så tar vi och trycker på svarsknapp igen. Och så kryssar vi de som är rätt. Och så sätter vi på 3 poäng på denna. Så. Då har vi gjort ett snabbt formulär här. Vi har gjort dem till ett quiz. Och jag har kollat så att allting ser rätt ut. Och då kan jag trycka på skicka. Och här har jag lite olika alternativ då också. Jag kan skicka dem e-post. Jag kan kryssa i här så syns det direkt i meddelandet. Men jag kan även ta och bara skicka en länk. Kryssar jag i här så får jag en lite kortare länk dessutom som är lättare att se. Det är vilket man vill använda där. Så skriver man in dem man skickar till och trycker på skicka. Det var det.
Och här kan man då även lägga till det som att dela det här formuläret med andra, så att andra kan gå in och jobba i det också. Ja, det var väl det om hur man skickar iväg det också. När man sen då har fått in sina svar så syns de här. Jag ska visa det. Jag trycker på förhandsgranskare här och svarar på mina frågor. Trycker på skicka. Går tillbaka hit. Så den etta har jag fått ett svar. Kan jag se här. Och då ser jag att ena dagen har fått inte tagit poäng på delningen. Och han svarat. Och här har han svarat. Vi gör om det här lite. Så att det blir ett mer formulär. Så att quiz, vi tar bort quizfunktionen. Så tar vi bort svaren också. Här ser ni då. Här ser vi då hur det ser ut. Det är inte ett quiz, utan då ser vi att det är en person, alltså 100%, som har svarat Saturnus på den frågan. Och det är en person som har svarat så här på den frågan. Men vi gör det en gång till, så ska vi se skillnaden. Då ska vi ta den skicka. Så. Men alltså då har jag fått två svar. En har svarat i Saturnus, en har svarat i Jupiter. Och så här, två stycken som har tagit så och en. Ni ser alltså. Detta kan man då även få till ett Excel-ark eller ett kalkylark. Om man klickar här. Skapa ett nytt. Väljer man då. Så får jag det. I en tabell då också. Så jag kan lättare få en översikt. Har man då sagt till om att skriva namn så får man ju det också här. Då kan man se exakt. Och detta hamnar då på min drive. Precis som vanligt. Allt ni gör sparas i drive. Så här nere har jag då en sån testsvar. Det är så kalkylarket. Och här har jag formuläret då. Som också heter test. Ja. Så var det med det.